Ja, som klubbens ordförande då, Mattias, om du ser från det perspektivet, den synvinkeln, vad är nytt? Det är ju inte bara kläder, misstänker jag. Inte bara kläder, nej. Vi går tillbaks lite till grunderna när vi startade klubben att försöka vinna med lite stil. Men för det inte ta bort vinnarkulturen som ändå finns i den här klubben, tycker jag. Sen så jobbar vidare med Volkswagen Stockholm som är stolt huvudsponsor även i år. Så det är väl lite korta drag. Ny hemsida, det kommer också bli ännu en resa till Italien. Vi har meriterade nyförvärv, klubben fyller 5 år dessutom. Det känns som att Sam aldrig har mått bättre kanske. Nej, det är en klubb som mår väldigt bra skulle jag säga. Vi fyller som sagt 5 år, siktar på en väldigt stor årsfest. I fjol lockade vi ju 145 gäster. I år siktar vi på närmare 200. Vi siktar också på att slå rekord i Italienresan där vi nu är strax över 30 personer tror jag anmälda. Och den resan går ju till Genoa, till våra hemtrakter där vi ska möta våran systerförening i en jubileumsmatch och ha trevligt i vanlig samtanda. Prata lite med vår kollega här, Viktor Morgården också, om vilken typ av profiler vi värvar in till den här klubben. Om vi bortser från fotbollskunskaperna, vad ska man vara för typ av person om man kanske i framtiden då ska ta en tröja i laget, säger du? Ja, alltså vi tittar egentligen inte på egenskaper på plan överhuvudtaget i det första skedet, utan vi tittar på personlighet. Social kompetens och en kille som kan komma in i klubben och bidra med energi. Ja, energi, glädje, gemenskap, sådana saker är otroligt viktiga, de mjuka värdena. Sen att om man kan slå en klackspark eller om man knappt kan slå en passning, det har mindre betydelse. Hunden då, får vi se, det kommer en liten minihunden snart här i vår. Får vi se en storhunden kanske snart till kanske inte premiären men under säsongen? Kommer du kunna vara med? Absolut, det är min förhoppning. Jag har inte spelat på hela hösten här på grund av sjukdom och så vidare. Men jag är tillbaka i träning nu, gjort 2 pass. Får se lite grann hur kroppen känns och så vidare. Ska tillbaka och kolla upp hur det går med kroppen här om några veckor. Men min förhoppning är definitivt att spela och jag tror att med en son i ryggsäcken så kommer hunden bli lite mer polerad och ta ett större ansvar tror jag. Du där runt 2033, 2034 kanske när minihunden gör debut i Samp. På vilken position gör han det tror du? Han gör ju givet det som in i mitt fältare där jag en gång startade som ett rivjärn och plocka mycket gula förhoppningsvis. Jag har ju redan satt upp konstgräs hemma där han ska tränas på glidtacklingar, domasur och ja, det som hundar står för. Det ser vi fram mycket emot. Ja. Tack så mycket. Tack ska du ha.